Right. Vi har en radiator här som vi ska försöka ansluta med rör. Men det går inte att dra några rör. Varför då? Frågar ni. Jag har ortopå så jag drar helt rakt. Så det borde gå. Men det beror på att radiatorn är, om vi ritar ett streck bredvid här, så är att radiatorn är lite sned. Ser ni? Den lutar lite grann. Och det här händer ganska många i början. Det kan bero på att man har man kanske har haft osnapp på när man har placerat dem. Eller så man har kört roterat dem i placering med D-space och inte haft ortho på. Eller osnapp på. Eller så har man bara lyckats rotera dem på något annat sätt. För att rotera den här rätt nu. Det många gör, vilket jag tycker är bra, det är bara att ta bort den och sätta dit en ny. Men om man har lagt en massa tid på att välja rätt radiator och storlek, så kan man istället göra detta hack. Så det första jag gör är att jag aktiverar ortho och osnapp och drar en line från valfritt hörn. Då tog jag det där hörnet. Såg ni att jag påbörjar min line från endpoint också. Sen stänger jag av osnapp och drar linjen en bit förbi här. Så då har jag den här linjen, den är en rak referenslinje, angle 90. Därefter markerar jag radiatorn, kör kommandot RO, space, aktiverar O snabbt, sätter en base point på samma ställe som linjen som jag nyss ritar börja. Och då ser ni, roterar jag nu så är ju utgångspunkten för rotationen, eller den referenslinjen, den gula sträckade, den pekar åt fel håll. Det hjälper mig inte så mycket nu, jag kan inte använda den här till någonting. Trycker jag däremot på reference här, eller R, space. Då kan jag rita en ny sån gul linje. Börja på samma ställe. Endpoint till det här hörnet. Alltså inte linjen utan det här hörnet. Och då ser ni att nu lägger sig radiatorn längs med den gula sträckade linjen. Och i så fall kan jag då använda nearest här eller endpoint. Då klickar jag slut på rotationen av radiatorn. Så nu ligger det helt spikrakt. Och voilà, plötsligt så kan jag då dra ut rör från den.